Jag såg en tavla en gång någonstans som var helt vit eller svart. Jag kommer inte ihåg vilken bottenfärg det var. Och så var där en prick bara, mitt i den tavlan. Och den här människan berättade att han kände sig precis så när han kom till Sverige. Att han var den pricken. Det fanns ingenting utanför. Så kände nog många, berättar Anna Pusari, som våren 1959 reste från Finland till Sverige med sin man Pauli. Inte för att stanna, utan för att tjäna lite pengar och sedan åka hem igen. Världen öppnade sig för mig på gummifabriken där. Jag fick lära mig så mycket. Vilken lärorik tid. Och ryssarna hade ju väldigt terror där medan de var där. Så jag vill knappt tala om det. Men det var många av våra bekanta, bland annat några från Rune, svenskar, som ryssarna hade tagit till fånga. Och de blev plågade, torterade och skjutna sist. Och lagda i massgrav i stan där jag bodde. Maten var värsta. Det var värsta. 60-talet. Socker i saltat fisk. Socker i det. Socker i den andra. Socker. Det gick inte att äta. Fisk, socker i fisk. Ja, jag tror det är tillfället. Inte så lång semester som det var. Jag tänkte aldrig att jag skulle stanna här. Jag hade aldrig sett en fabrik vacker utanför eller invändigt. Jag hade ingen aning vad det handlade om. Vilket land, paradis. Alltså på något sätt så bestämde jag mig. Detta kommer jag aldrig ifrån. Här vill jag leva, här vill jag dö. Vi kände mycket väl till gummifabriken från där från Mön, där ute på Östmön. Det var flera stycken som hade kommit hit och jobbade redan då. Ja. På fredagen jag slutat i sockerbruket. På lördagen jag tar mina resväskor och reste till Sverige. Då jag var det hemlängtan kulissartes. Då var man rent ensam, utelämnat, kunnat inte prata och så, hade inte pengar och så. Och förklara för folk då att nere på Domens kafeteria klockan ett på dagen så satt 100 av dem. Jävlarna jobbar inte, de lever på socialhjälp. Så det är inte på jobbet som alla andra. Alla svenskar är på jobbet men inte dem. Det var gummifabrikens nattaskift som satt där nere och kaffe och snackade strunt. Förklara det för trelleborgarna. Det var hit de kom, arbetskraftsinvandrarna, till Trelleborg, Sveriges sydligaste stad, för att jobba på Trelleborgs gummifabriks aktiebolag. Några av dem är just...
Det är om de här personerna som hjälpte till att bygga upp den moderna svenska industrin och den svenska välfärden som denna film handlar. Vilka var de? Varför kom de hit? Blev det som de hade tänkt sig?